Jag har alltid två historier som jag låter löpa parallellt. Det ena är en kriminalgåta i nutid. Och det andra är en historisk berättelse som jag försöker hålla så sann som möjligt. Och så småningom kommer dessa båda berättelser att flätas samman. Det finns så många historier kvar att berätta härifrån Marstrand. Det finns så många gripande och fascinerande levnadsöden. Den här gången känner jag verkligen att berättelsen har gått under skinnet på mig. Den här kvinnan på gården Lilla Gislared, trots att hon är adlig, är de fattiga. Och hon är den som ger sig ut i skogen för att hämta ved tillsammans med drängarna. Hon är den som sköter hela gården, hela hushållet. Trots att det borde vara hennes mans uppgift att hjälpa till. Men han är sinnessvag och värmer sig hellre med flaskan i kammaren. Och för att komplicera saker ytterligare, så den som kommer till hennes undsättning är skogvaktaren, Johan Fägerkrans. Och ganska snart börjar det pratas om adelsdamen och skogvaktaren.